Snygga brud. Hej eller? Ja, nu. Heja, heja. Hej Lisa. Hej snygga jävel. Vad fan heter hon igen? Heather. Vad gör du? Genomför det. Nej, du ska inte säga det ordet. Lilla ungen har fattat vad jag håller på med. Att vi är typ handikappad. Jag gillar inte att vara full med unga. Det är så hemskt. Du vill som fan, Heather. Händer det ofta att du är full för unga? Nej, men nyss nu tycker jag det är fett obehagligt. Alltså unga ska inte växa upp med sånt. Hatar med människor. Jag kommer bli fulla själva. Ja, ja, men alltså tänk er då att du... Jag är fullfärd för min lillebrorsa. Din lillebrorsa är inte lillebrorsa. Han är fucking snygg. Har du hört av honom? Nej. Jag hänger med en lillebrorsa. Ska jag inte göra det? Vad ska jag... Spännande, det står ju mellan mig och Samira. Jag har inte hört av honom heller. Vill du inte göra det? Jo. Gör det. Men alltså det känns... Nej. De får ju komma ifall de vill liksom. Men Sam... Det hjälper ju inte för att man tjatar liksom. De vet att vi är här. Okej då. Är inte det Syra som bor typ i Tyskland och sånt? Nisseldorf. Ja, det har vi nog ganska hälsa på. Smart du är med den inställningen då, Olof. Ja, hon ska väl hämta. Ja, det går i finalen! Ja! Wow, och Heather won.